En rätlinje går igenom punkterna negativ 3 och 5 och A och 2. Den skär x-axeln i punkten där x är lika med 7. Bestäm A. Okej. Den här punkten, när x är lika med 7 och sen skär x-axeln, om vi skulle visa här så, där. Den här koordinat på den är 7 och 0. Så det betyder jag har tre punkter, 7 och 0. Jag kan använda de här två punkterna först innan jag kan leta efter A. Okej, så K är hela tiden I sub 2 minus I sub 1 genom x sub 2 minus x sub 1. Så vårt K nu då, K, då har vi 5 sub 3 med 0 genom negativ 3 minus 7. Så har vi 5 genom negativ 10, så har vi negativ 1/2. Okej? Och den, de här två har samma k-värde, därför den är rätt linje. Så har jag k är lika med 2, så tar jag med 5, eller ja, genom a, så tar jag med negativ 3. Så att jag har negativ 3 genom a plus 3. Den här, negativ 3 genom a plus 3, är exakt samma som negativ 1/2. Okej, därför det k-värde där också. Så om jag skulle multiplicera båda led med 2, multiplicera med a plus 3. Det här är ekvationslösning som ni har lärt er. MGN. Så har jag negativ 3 multiplicera med 2 multiplicera med a plus 3 genom a plus 3. Jag plumpar ihop den också med parentes. Så ni har negativ 1 multiplicera med 2 multiplicera med a plus 3 genom 2. Och den där är 1. Och den här är 1 också. Negativ 6 blir den och då. Och sen vi har ju negativ. Så har vi negativ a. Och sen har vi negativ 3. Så har vi plus a där. Plus a. Och sen plus 6. Plus 6. Så att den här är 0. Den där är 0. Så har vi a är lika med 3. Det måste vara... Ni kan testa om ni vill. Så har vi k är lika med. Den här är ju 3 nu. Så har jag 5 minus 2 genom negativ 3 minus 3. Då har vi 3 genom negativ 6. Det är negativ 1/2 som vi har fått här innan. Där. Så. Då har vi gjort rätt.